Tjena Maja! Välkommen tillbaka till Hello Neighbor! Och idag ska vi träffa vår nya cooling, granne Iron Man. Ut i skogen, mitt i natten! Wow, läskigt! Vad vill du med Iron Man? Varför har du den här fjantiga dräkten på dig? Skoja, den är supercool! Kan inte jag få en också? Fanns det någonting där under? Det fanns en nyckel! Oh! Vilket hopp alltså! Såg ni det där eller? Wow! Oj, oj, oj. Iron Man, han är på G. Där bäddar ju för oss att bara springa in här. Jag gömde mig! Hoppas inte Iron Man ser mig. Mr. Rumpman, för det är rumpigt. Rumpigt dumt mot mig. Det här är en stege. Vad händer? Okej. Nu ska vi se. Finns det ingen ficklampa här någonstans? Vi ska kolla om det finns någonting. Iron Man, nu tar du lugnt va? Jag ska bara sno din lilla ficklampa här. Men snälla någon! Kan du skärpa dig? Bara en liten aning. Jag har fortfarande en nyckel här så passa dig. Så jag inte använder den vart den nu går. Men dina 7 miljoner dörrar! Okej. Softa. Där. Just det. På min lampan. Varför hänger ett gummidäck där upp? Det var gummit. Men det där ska ju vara uppe. Va? Varför drog jag ner den? Det där var ju riktigt korkat. Vad ska man göra här uppe då? Där är det ju helt igenkloggat. Men snälla Iron-tönt. Haha! Nu öppnade jag något. Vad var det? Det var inte den. Det var någonting där inne säkert. Självklart. Kabeln går ju in i huset. Okej, kanske man ska smita upp i ventilationskrafset. Här då. Lås såklart, kan man kika in kanske? Jag kikar in men ser ingenting. Det var ju dumt. Puckat och dumt. Här då. Jag behöver någon sorts nyckel. Vad är det för färg? Jag ser inte. Ljuset är för starkt. Åh, prickig. En prickig korvnyckel. Här då. Nu kan du hålla i din ficklampa. Hallå! Ingen hemma. Då går jag vidare. Det är ingen hemma, då smiter jag bara vidare liksom. Men Iron Fjant! Lugna ner dig! Vad gör du? Vart är du? Visa dig. Gömmer du dig bland buskarna? Nej, det gör inte. Du är inomhus någonstans. Du har inte klippt gräset på ett tag. Ska jag göra det åt dig eller? Aha, jag satsar på din gräsklippare. En automatisk gräsklippare, den kör sig själv. Oj, vad nice. Okej, släcklampa. Åh nej, han har en kamera där. Jag plockar den. Du var på väg ut va? Det lilla fjantusk! Okej, du är inte så fjantig, du är ganska cool. Jag bara skojar med dig, fattar du det? Fattar ingenting, för han är Iron. Iron tent. Okej, lampa. Lampa aktiverad! Men flytta på dig din lilla dumskrutt. Sluta skrutta så mycket, det är så dumskruttigt. Han fanns ju 1000 gånger. En bok. En väg upp. Och här. Men kan du vara tyst? Du kommer ju kalla hit Iron Fjant. Där kan man gå ner till det stället vi tittar på utifrån. Här är ett nytt ställe. Men den här ska inte vara in framför min näsa. Vad finns det för objekt här då? Ett äppelskrutt? Nice it. Eller kanske inte it. Här, en låda. Mjölk. Mjölk, men va? Den bara
pusha iväg mig. Och sådär. Mycket. Jaha! Men jag såg ingen bil där ute. Gjorde ni det? Ja. Vattenflöde. Kaching. Nyckeln som inte har. Tråkigt. Här är nyckeln presenterar. Rakt framför näsan på mig. Jag plockar den fina nyckeln. Och öppnar låset. Häng lås på dörrar. Det är något nytt. Alltså vi har inte utforskat nedervåningen här. Där är en trappa upp. Kanske vi ska ta utforska här nere först. Men sluta! Ta det lugnt med dig! Bort! Yes. Okej, där är en guldnyckel. Här är nyckeln. Men öppna den då! Gud vad det glitchar! Helt otroligt! Grymt, det var första nyckeln. Åh, där står han! Uh-oh! Vad är han? Är han stendöd eller? Vad gör han? Såg han eller? Men alltså, vad håller han på med? Han är ju halvt kokobäng. Och tjotillipläng. Iron Fjant, vad är det med? Varför sätter han upp en kamera precis i ytterdörren som ett riktigt proffs? Det skulle jag också ha gjort. Kan du sluta vara så smart, Mr. Iron? Steg upp. Då får jag helt enkelt ta göra så att jag glider upp. Där borta är något. Whoop! Här. Jag tror att vi ska aktivera alla spakar så att vattenflödet gör att den här ratten kommer flyga utåt. Vi kan ta den annars. Nej, det kan vi inte. Vi kan inte det! Det var tråkigt i det! Bip. Här är den här. Snälla! Nu får du skärpa dig. Skärp dig, Iron Man! Jag ska ringa din kompis. Vad heter han? Vet inte. Vi har många kompisar. Avengers. Är de inte? Jag tror det. Den här behöver jag. Men jag kan inte ta den. Skivan kan. Han sprang ner, jag lurar. Grymt. Sådär ja. Men sluta nu. Men sluta med din fula dammsugare. Du är sämst på dammsuga. Du dammsugar sen. Släpp mig då. Varför ska det vara så svårt att komma undan den där Iron Fjant? Jag vet inte. Varför har jag så många lådor för? Det är helt crazy Coco. Coco crazy! Okej, öppna dörr, tack. Och den är ju... Blä, blä, vita land! Har du någon nyckel här? Nej, nej, kära pastej! Jag är fattig. Där är något. Där är något. Hur får jag ta på den där? Hur får jag ta på den där? Jag tror att jag måste använda lite lådor här. Jag behöver nog fler än två, eller? Herregud. Nu ska jag... Där. Yes! Vart går den här nu då? Och där är en till. Här är en till spak. Jag spakade den. Jag spakade. Och där är en rutten brödskiva från gårdagens frukost. Vad äckligt! Min gamla sko. Vill inte ha den. Och det var den. Grymt! Supergrymt! Öppna dörren. Gå in och stäng. Stäng! Men vad håller han på med där nere? Sluta fuffa! Sluta fuffa, man, det är helt sjukt! Ta dig i kragen och agera som en riktig superhjälte. Vad nu de gör, jag vet inte. Här är en till nyckel. Super, men ta den då! Kan du inte ta den? Här är bilen, alltså va? Hur fick han in bilen här? Det är ju helt vinnes. Det är helt vinnes, zykt!
Du är helt galen i huvudet, Iron Man. Jo då! Åh! Jag ska tappa. Varför skulle vi göra det? Men hallå, vad är det här? Det är som det som gömmer sig där inne. En docka! Vad trevligt! Och här var det 1000 lådor. Boom. Förstör hans boxberg. Boxberg. Okej, det ser som att vi behöver en nyckel här, va? Yes! En nyckel! Ska ringa kunde och fråga? Ska jag? Eller kanske inte. Men alltså... Tror jag är nöjd för den här videon. Vi tar och fortsätter det nästa helt enkelt. Och här har jag inte satt upp en kamera till. Alltså, Iron Tent. Nu får du sluta tenta dig. Sluta tenta dig, säger jag! Det är inte roligt. Det är superroligt! Boom! På din näsa, ha! Säg hej då!